There can be only one. Tjena, Erik från Hata som lägger här. Vill bara säga att vi är otroligt tacksamma för chansen att få öppna Getaway. Och det ska bli jävligt roligt helt enkelt. Hoppas att vi ses i augusti. Torsdag kväll, tidig vår. I Kiev så skjuts man ihjäl. TV visar bilder från ett lyxhotell i Mexiko, där ungdomar säljer sin själ.